32-17 är det ju. En av en pappskiva med måtten 100 gånger 160 ska en låda med lock tillverkas. Fyra kvadrater skärs ut som figuren visar och återstoden viks samman till en låda där locket har två extra likar. Okej. Vilken är lådans största möjliga volym? Det är den som vi ska gå igenom. Ska vi titta? Om jag ska rita den här nu då, lådan, så kanske det är lättare och vi ser hur den ser ut. Skulle se ut så här. Så. Och så. Ungefär i alla fall ser det ut så. Okej, om den här sidan, det är lätt att se. Det är 100 minus 2x. Därför att om vi har x där, om vi har x där och viks vi. Och höjden ska vara x. Och den där höjden ska vara. Om vi kunde göra så här. Just det, så kunde vi göra så. Så, nu ser det lite bättre ut. Okej, det här är lite problem, den där. Om vi ser här nu då. Har vi x där, har vi x. Då hela den här är 160 minus 2x. Men jag vill ha bara hälften av den. Ser du att den här från den till där är lika lång som den här. Så det måste vara 160 minus 2x dividerat med 2 är lika med 80 minus x. Så den här är 80 minus x. Så den här är 80 minus x. Så volym på den här, egentligen volym, skriver av x, v av x är basen 80 minus x. Och sen 100 minus x multiplicerar med x. Så om vi multiplicerar så har vi 80 multiplicerar med 100 blir det 8000. Sen har vi den här. Subtraherar med 80x. Subtraherar med 100x. Och sen har vi x upphöjt till 2. Subtraherar med x upphöjt till 2. Och vi har x också där. Och fortsätter vi här uppe. V av x är lika med. Här har vi 8000, inte 80000. 8000. 180. Så det är 180 x upphöjt till 2. Ah, vi har upphöjt till 2 där. X där. Vi multiplicerar in den här x nu då. Så det är här. Varför så det här? Negativ, negativ blir det positiv. Så addera med x upphöjt till 3. Ja, nu har jag problem nu igen. 100 minus 2x ska det vara. Så 160 är det här. Åh, fy. Okej. Ja, 160 och det här är inte. Och här är också. Fel där nu. Och fel där. Okej, jag gör om. 80 multiplicerar med 2x är 160. Och sen nu är det 100. Och sen plus 2x är 2. 2. Och sen nu har vi 260, negativ 260, x upphöjt till 2. Och sen 2x upphöjt till 3. Nu ska vi ta v prim av x. Så får vi 8000. Subtraherar med 500. 260 gånger 2, 0, 12, 520.
x är därmed 6x. Och då tar vi 0 där och upphöjt till 2 där. 6x är upphöjt till 2. Så tar jag 520x. Är därmed 8000. Är lika med 0. Nu ska vi titta. Om vi dividerar alla termer med 6. Då har vi x upphöjt till 2. Så tar det här med. Ja. 260. Om vi har bara. Om vi vill ha bara. Det är inte exakt. 5 plus 7 är 7. 5 plus 2 är 7. Det går inte att dividera med 3. Så jag tar inte med 3. Jag dividerar båda med 2 istället. Så 260 tredjedelar. Är därmed detsamma här. Så har jag 4000. Tredjedelar är lika med 0. Nu har jag PQ-formeln. Här är negativ. Negativ 260. Dividerar med 3. Multiplicerar med en halv. Plus minus roten ur. Negativ 260. Dividerar med 6 i kvadrat. Så tar jag med 4000. Dividerat med 3. Så om jag ska. Det blir 36 här ju. X är lika med 260. Eller jag ska göra det med. Dividera med 2. 26 dividera med 2 är 13. Så 130 tredjedelar. Plus minus. Roten ur. 9 där ju. Så 206 är 13. 130 i kvadrat. Någon kommenterar. Jag ska bara ta bort. Så, förlåt. 130 i kvadrat. Så är det 169. 169 tusen. 900. Så det här är med. Det här är niondelar nu. Därför det här blir 133. Det blir samma som den här. Ja. Så. Om vi förlänger den här med 3. Med 3. Minus 12 000. Dividerat med 9. Vad blir den då? Så har vi 130 tredjedelar plus minus. Minus 12 000. Så får jag 4900. Så får jag 4900. Dividerat med 9. Så har vi x är lika med. 130. Plus minus. 70 blir det ju. 49 är 7. Och sen tredjedelar. Så vi har 2 möjligheter. X sub 1 är. 200. 200 tredjedelar. Och den andra möjligheten är 60. Eller hur? 130 minus 70. Tredjedelar och det är 20. Jag ska ta bort här. 20. Vad pratar vi om nu? Centimeter. Centimeter, centimeter. Vi ska testa dem båda. Så har vi x, v prim x och vx. Så har vi först är det 20 tror jag. Okej. Okay. Och sen har vi 200 tredjedelar. Okej, okay, före den vi kan titta på v av 10. Och sen, vad blir det? 200 dividerat med 3. Det är 66, så kan vi titta 50. V av 50. Och sen, V av 100. Nej, 70 kanske. Okej? Okay? Det är lite trångt nu, så jag ska inte skriva om det
allting nu. Ska bara testa. Okej, vi kan testa. Så. Kanske kan jag göra så. Vår V-prim. V-prim. Där är vårt V-prim. Där. Så har jag V-prim. 8000. Subtraherar med 520 multiplicerar med 10. Och därmed 6 multiplicerar med 100. Och där är större än 0. Det här är större än 0. Nej, förlåt. Ska vi titta på 50. Och sen 70. Så 8, jag ska använda den här också. 50. Och den här är 25. 25.00. Och det är mindre än 0. Sen ändrar jag mindre än 0. Och sen ändrar jag den här till 70. 49 då. Och det är positiv igen. Positiv. Så det betyder här är 0, här är 0. Då är det här är plus, minus, plus. Så där. Här är vår max. Så vi av största möjliga, vi av 20. Här är vår V. Var är vår V nu då? Här. Så jag ska använda också min räknare där direkt. Så har vi 8000. Förlåt för det. Multiplicera med 20. Så det är 260 multiplicera med 400. Det är också 20. Plus 2 multiplicera med 20 och skit till 3. Så det är 72 000 kubikcentimeter. Oj vad mycket var det. Det var 12 minuter eller mer.